Vodafone heter det här ryska företaget som är väldigt, väldigt hypat. Vi har fått några sekunder på oss att titta på den här telefonen. Det är egentligen en vanlig Android-telefon, eller vad man ska säga. Jag har inte hunnit lära mig den helt hundra. Men den har en vanlig skärm och så på andra sidan har du alltså e-ink, eller vad det heter på svenska, e-bläck. Var du än är i telefonen så kan du dra ner med en svepande rörelse med två fingrar, så dupliceras den bilden ut på den här e-bläcks-sidan. Och om batteriet tar slut så spelar inte det någon roll, för det här kommer alltid finnas kvar så länge du ändrar det. Nu hittar jag inte riktigt hur man... Excuse me, how do you get out of the applications menu or the home screen? This is home screen. Okej, det finns alltså speciella appar som kan utnyttja det här ännu mer, alltså lite mer integrerat, men även vanliga appar som Gmail till exempel, som skickar notifieringar i Android enligt Googles egna API så att säga, kan då trycka ut notifieringarna på e-bläcksskärmen. Men om vi tar här tanken med, vi tar bilden här, vi tar galleriet här. Ja, men det här är ett bra exempel. Här har vi ett boardingkort som är inskannat på något sätt. Om jag bara drar ner med fingrarna så här nu, då lägger den som en bild. Och här ser vi också att det är den här menygrejen följer med. Så det var ju lite fult, jag ska göra om den. Så. Nu ligger ditt boardingkort här och även om batteriet tar slut så kommer det ligga kvar. Vilket också gör då att du kan till exempel använda... Ja, ska vi ta som exempel Google Maps, dra upp en kartbild, om jag bara hittade Google Maps här. Ja, poängen är att du kan ta vad som helst som är skärmdump då. Här. Vill jag veta här. Så här ser det ut. Barcelona. Nu har jag dragit en. Och då kommer kartan, oj vad svårt att se, men då kommer kartan ut här. Och som sagt, även om batteriet tar slut så finns det kvar. Kommer också kunna ha... olika widgets, du kommer kunna ha, vi kan se hur vi kan ändra, weather till exempel, det här är alltså en prototyp, ja precis, så att nu verkar den inte längre riktigt fungera. Grejen är den att den här telefonen, prestandamässigt har en Snapdragon S4 om jag inte minns fel, den tror den håller på att producera, den kommer komma under fjärde kvartalet i Ryssland, är allt vi vet än så länge, men förhoppningsvis till Europa också. Det är väldigt intressant idé, väldigt nytänkande. Även om de har gjort om väldigt mycket med gränssnittet i Android så att det inte är någon standard längre. Utan du har inte de här mjukvaruknapparna här nere utan allting är baserat på olika gester. Väldigt intressant koncept och just nu står en ryss bredvid mig. Och om jag håller ut nu så kommer han ta hans telefon. Så jag ska sluta. Men oerhört intressant koncept. Jotafone heter de. Nu är det lite jobbigt här med licensen. Kommer i Q4. Thank you very much.